Välkommen tillbaka till programmet Fina Fisken. Idag ska vi till sjön Runn i Dalarna och vi ska träffa Mattias Holgersson. Han ska guida oss till de randiga riddarna, de stora fina abborrarna. Och vi ska fiska jigg och traditionell spinnare. Då kör vi, Johan. Man ska bara leta på så ska vi ankra här. Elmotorankring. Ja, riktigt bra Det är faktiskt. fint att det har kommit på att man kan... Det är GPS-gyro i dem och så styr elmotorn, håller båten på plats. Ja. Nu letar vi fisken och får se om vi kan få dem på botten eller om de är lite högre upp här. Oj, jag missade den. De är vid botten. De är botten. Där. Nej, jo då, där satt de. Härligt! Jag hittade fisken. Den är enormt stor. Vänta. Ja, men första kastet. Ja. Jag ska rädda den här fisken. Jag ska fukta handen när jag pillar med den så kanske den har en lite bättre chans. Schysst kompis man är, man så fortsätter fiska när du vill ha hjälp sådär. Ja. Du kände pressen direkt där bara. Ja. Den tog på sjunkande. Sjunkande. Ja. Väldigt sånt här klassiskt jiggkast. Kasta ut, låter jiggen sjunka ner och linan ligger slakt. Och sen tar jag hem, lyfter upp jiggen, vevar in lite lina, låter den sjunka igen. Och när jag jiggfiskar och när Mattias jiggfiskar också tror jag, så använder vi spön som är überkänsliga. Man känner alltså minsta pet, till och med slak lina så känner man minsta lilla pick. Och när den där lilla fisken tog så var den alltså bara putta på kroken. Så att betet slackade ytterligare lite bara. Och det räckte för att jag skulle uppmärksamma att fisken ska vara där. Göra 2 snabba lyft, få den att ta igen och sen kroka. Ja men Johan, vi tar och byter plats tror jag. Det gör vi. Ja. Abborren är ju en ruskigt ambulerande fisk som flyttar sig snabbt över stora vattenmassor, är det inte så? Ja. Jo. Det gäller att vara aktiv. Det gäller att vara aktiv. Alltså hitta på de här topparna, ha några förbestämda. Men idag kör vi på den här fjärden. Åker runt på den fjärden, letar på de här ställena och så kör man där. För förr eller senare kommer de in på de platserna. Det gäller bara att leta på dem. Så att... Vi hittar ju en. Yes. Här har vi ett gäng till. Oj. Ja, men vi byter. Ja, de är där men den här fisken vill inte ta. Nej. Nej. Så ser du, kommer vi upp på kanten nu och vi ser att fisken står på 5-6 meter. Då är det rock'n'roll. Det är där de äter. Ja. Så om de står där nere då får man dem inte att ta lika lätt. Nej, utan när de trycker upp fisken på kanten, då är det liksom jakt. Och det är precis här vi ser nu då. Så att... Ja just det, för nu är det fisk uppe där. Mm. Så då får vi fisk nu? Nu får vi fisk. Okej. Det är fullt ös där. Ja. Men där ska pröva här inne först innan vi går ut. Där så. Härligt! Den är liten. Men naggande god. Tog vi vevstoppet 2 meter ner ungefär. Inte mer. Härligt Johan! Abborre. De är så roliga. Du har för stor båt Mattias, man når inte ner till vattnet. Nej, jag vet, det är där. Ta bort relingen. Fint, ymnigt krokad. Det är 2-0 nu då Mattias. Ja. Det är det. Ja. Det ser ut att vara störst idag i alla fall. Det var den också. Kom här då. Så. Quick release. Yes.
Inte det vi fiskar, catch and release. Ja. Så säger jag bara att jag tappar. Ja. Det är bara att nöta ut dem här. Ja. Oj. Den kan ligga där. En stöt, kom igen. Jag gör något helt annat nu. Jag tar en spinnare. Ja. En killer. När man kastar sitt bete rakt in i ett betesfiskstim så är det viktigt att man börjar fiska betet omgående när betet landar. Helst redan lite innan det landar, en meter upp i luften. Jag måste köra på en gång. Ska ha någon chans. Jajamensan. Fan vad härligt. Kul du säger då liksom. Ja. Du lär köra på en gång för att du har någon chans. Och jag såg att det var full fart på dem där, så att om det är spinnare också, börjar inte den spinna direkt när den går i vattnet, då gör den ju ingen nytta alls. Då fiskar den inte. Jag vet inte vad som hände, jag har nog tappat fisken. Det hade jag också. Ja, men det såg lite bättre ut. Ja, det tryckte på lite. Härligt med de här gamla klassiska spinnarna som har legat i draglådan hur länge som helst. Jag har fått ett litet missöde, en liten ögla på linan här längst in. Enklaste sättet att lösa det på det är bara att dra ut linan i vattnet så här tills öglan försvinner och sen veva på igen. Nu kommer den här. Så. Och så håller man emot på det här viset så man sträcker linan när man drar på den igen, annars har man samma problem. Man får ofta sådana här öglor när man drar på nya linor på spöna, och ibland så gör man också misstaget att ta på för mycket lina på rullen. Man vill liksom ha på allt, man vill inte lämna en slatt för det känns oekonomiskt eller slösaktigt. Och då blir det lätt att när linan spolas av så tar med sig för mycket lina från rullen. Du tar hela showen alltså. Så. Där! Dubbel. Ja. Fick jag spö i storlek, men... Ja. Jag tänkte jag måste kontra direkt där när du håller på Bra. sådär. Åh. Var rätt fin som var bakom. Alltså, oj, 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 oj. Nu är du. Han släppte dig. Det var en bättre borre. Ja, jag kände det. Ja. Jag ska hjälpa dig. Oj, oj. Ja, den var inte så ja, det är ju fin abborre det är ju. Så det... Vill han hov eller? Nej. Men häftigt alltså, riktigt häftigt. Och de är så aggressiva, de är på här borrarna så att de tar alltså spinnaren i släppet. Jag släppte nu alltså ett frifall från 2 meter ner till, vad har vi till botten? 7 meter. 7 meter. Den här kan jag tänka mig tog någonstans på 5-6. Ja. På en fallande trasslig spinnare. Med gasen. De är i gasen. Undvika att knäcka spöet så släpper jag ut lite lina, så tar jag tag i linan istället. Mindre fisk kan man lyfta in direkt, inga problem. I fluorkarbontafsen här, större fisk får man ta och lyfta på det här viset istället. Det här gick ju bra. Och väldigt ytligt krokad. Fin borre Johan. Härligt! Härligt. Nu har vi dem. Nu har vi stimmet. Säger jag och släpper ner abborren i stimmet så att den drar med sig stimmet från båten. Ner. Ja, det nappar på lite grann, men Mattias är inte helt nöjd. Han vill att vi ska fånga större fisk och det vill såklart jag med. Här kommer förklaringen på varför vi byter plats för. Okej, 2 kilos haket. Ja, 2 kilo saket. Vi har ju bytt ställe nu. Det var det väldigt djupt vatten utanför. Ja. 17-18 meter. Löjan stod högt upp. Det är svårt att hitta rätt position i vattenlagren. Ja. Jag vet att spinnan gick ju bra. Men nu åker vi till ett ställe här där vi har maxdjup på 7 meter. Ja. Går upp på 3 meter. Så det är lättare att hitta nivån när fisken simmar då. Så att, förhoppningsvis så ska vi ta någon lite bättre borre här. Har du tagit över 2 kilo där? Ja, i det här området här. Det är ett flak här. Oj. Luktpreparerade beten. Känt något Johan? Ingenting än. Ingenting än. Jag skojar lite med dig. Ja då. Härligt. Spinnar den igen. Ska jag
En hov eller? Oj, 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 oj. Det jag känner på huvudskakningen att den inte är någon monster. Men... Där har den. Härligt Johan! Vad kul! Jag är giftig den här spinnaren alltså. Det är ett sånt där litet fegbete som man tar fram. Jag vill inte räkna med något annat heller, säg. Den har kanske satt sig lite illa. Vi skulle kunna spara den där fisken och laga till kanske. Ja, det tycker jag. Ja. Abborre under 2-3 hekto, ja det är hanfisk. De största honorna de låter vi simma tillbaka för de håller väldigt mycket rom och bär på bra gener. Och uttaget gör vi i mitten runt 4 hekto där någonstans. Och då klarar stammen som man fiskar på oftast ett normalt uttag. Men tänk på att tillgången på abborre kan variera kraftigt från vatten till vatten. Ta noga reda på vad som gäller vid ditt vatten. Pumpa fint där då. Hon gör det. Behöver du assistans Mattias? Ja. Han är inte så liten tror jag. Jag hjälper. Ja, nej då. Det är en okej fisk tror jag. Ja, det är det. Det är helt okej. Får leka lite med den där. Ja. Så ska jag... Alltså, jag tror nästan att det är 1 kilo. Är det 1 kilo? Ja, det är det. Då tar vi den här. Ja. Det är det nog. Det är roligt. Nej, men nästan. Nästan 1 kilo. Härligt! Än bättre i alla Vad fall. du kan! Ja, Vilken fisk! det var kul. Oj. Riktigt fin. Fenor. Inga skador heller, så det här var kanon. Ja, det var kul. Riktigt roligt. Ja, men nu är ordningen återställd. Det spelar ingen roll hur många fiskar du har fått, Johan. Jag har fått störst. Det är skönt va? Ja, Och jobbigt där ett tag. ja det var det. Vad fan händer? Shit, du blir utfiskad av en stockholmare. Och om du vill förbättra ditt abborrfiske så kan du prova att bygga en risvasa. Det ska vi ta upp lite senare i Fina fisken. Några löjer börjar helt plötsligt på att uppvisa ett väldigt konstigt beteende. De liksom kastar sig runt en liten pinne som flyter i vattnet. Och jag berättar min historia för Mattias om hur min första fiskefilm spelades in. Det där är, de går i skydd. Det är därför de kastar sig upp på pinnen sådär. För att skydda sig. Under inspelningen utav filmen Target Popper åkte vi med båt från Indien till Thailand och mitt ute på det Andamanska havet stötte vi på ett gäng delfiner och mycket stora yellowfin tuna som jagar i stim tillsammans och tryckt fisken mot en bambustock. Mitt i bild ser vi poppern jobbar sig framåt. Tonfisken slår med enorm kraft. 2 gånger petar den på betet innan den fastnar. Sedan sliter den av fjäderringen som ingenting. Vi tacklar om och väntar på ett nytt försök. Till höger i bild landar nu en popper igen. Den här gången lyckas det. Vi krokar fisken och klarar av att landa. Spöman Thomas Sandberg, som i vanliga fall är van att drilla lax, får jobba hårt under nästan en timme. Abborrfiskarens största mardröm, det är lågtryck och fallande barometer. Och molnen tornar upp sig i horisonten. Nej, men som sagt, det kan vara dumt att vara på sjön när det blåser upp och när det är sådana där blixtar och regn som kommer. Så för våran säkerhet tror jag vi ska... Då slog klockan lunch. Ja, nu tar vi lunch. Det är min mage som kurrar. Det var ingen dålig kista du hade, Johan. Nej. Den här dagen har vi riktigt tur. Lagom till att lunchen är avklarad så drar den kalla fronten bort och vi får ett uppsprickande väder och fantastiskt abborrfiske igen. Är den stor? Nej, Det är bra det det. skulle kunna till och med vara en löja jag krokar i ryggen. Nej då, men det var det inte.
Det var inte det? Nej, första kastet, första fisken. Också en liten kräftätare. Vissa då... Vissa bara nyper krafter. Då är stimmet här då. Med babyabborrar. Ja. Det är bra. Jag tycker det är roligt. Det är nors. Den här abborren spottade ut en sån här. Nej, det var från... Nej, det ser ut som en nors. Det är nors. De tar stora byten. Ska han få tillbaks den? Ja, vänta, jag ska ta ur jiggen först. Ja. Kan vi montera den här? Så. Så får han liksom göra som han vill sen. Yes. Då har inte vi tagit den i alla fall. Nej. Back she goes. Ja, han tog den med den ner. Ja. Han gjorde det? Ja. Ja, du ser. Så är riktiga sportfiskare. Bra! En bättre eller? Nej, jag tror inte det. Spinnar är grejen idag alltså. Jag måste ju säga det att det är... Eller hur? Ja, helt klart. Tänk att de drar så fruktansvärt hårt även de här lite mindre abborrarna. Abborrarna bjuder på uppvisning och jag och Mattias skrattar ihop och jag känner att jag fått en ny kompis. Vi sticker vidare till ett anslutande sjösystem och provar att fiska på friliggande grynnor och nära vegetation. Men vad händer när man fiskar nära vegetation? Det är kul det med. Ja, rycker lite spöet. Man ger förhoppning. De här små gäddorna, de brukar ju också nu, cash on lease. De ger ju också de här knyckarna i början så man får förhoppning att det är en abborre. Bara... Ja, visst. Har du något mycket gädda i sjön här eller? Alltså det finns ju en del. Ja. Det gör det. Kan du fiska gädda? Vi kanske skulle komma hit och fiska lite gädda någon gång. Jag har Ja. sett att det är väldigt grunt och fint på sina ställen. Kanske skulle köra flugfiskegädda här någon gång. Det vore jävligt kul. Riktigt kul. Eller hur? Ja. Men du, jag har ju sagt det, fina fisken ska vi ha fina fiskar så vi ska ha gädda över 10 kilo. Kan du greja en 10 plus gädda eller? Alltså... Jag är så elak. Ja, men för att vara allvarlig. Alltså i rätt tid på året, bra förutsättningar så ska väl vi kunna fixa det. Då kan du fixa det. Ja, jag lovar inget men jag nästan. Nästan. Ja. Ja. Jag ska ta dig med mig. Ja. Nej, Så alltså, är det inte helt omöjligt att det kanske blir en sån vända. Nej. Coolt. Ja, det vore ju riktigt coolt. Mm. Ja. Oj, oj, vilket take. Ja, det var fint. Hyfsad då tror jag. Det är en fin fisk. Mm. Ska vi göra så den här gången att om den inte väger över 1 kilo ska jag kasta direkt och försöka behålla stimmet vid båten? Ja. Fast den ser ju för sig ut att vara rätt fin den här va? Nej, så fin är den inte. Men okej. Oh, det var den. Jo. Vill du ta den när du ska ta hovan? Ja, jag kan ta den. Om du tycker han sitter ordentligt. Ja, jag har inte sett hur han sitter där, men jag släpper ut lite lina här för att se. Ja, han sitter bra. Ja, bra. Kommer in då. Yes! Härligt Johan! Kul! Ja, det var riktigt drar kul. dem. Du är bra på de här stora. Ja, tackar. Vi gör mitt bästa. Ja, det gör det. Och fint krokad var den. Det här går att få en jättebra release på. Nu är ju kruxet när man sätter tillbaks fisken att den kan dra med sig stimmet bort. Så jag släpper den på andra sidan båten så fortsätter du att kasta på stimmet va? Ska vi Yes. köra så? Vi kan Vi nog testar det. Ja. Ja. Och jag visar för kameran. Wow, vilket borrfiske. De är fina. Ja, härligt. Nu tar vi fler. Don't tell your friends about me. Japp. Men Gamla hedliga knepet. ja, det är ungefär som det här när man kommer till en skogstjärn. Det första man gör innan man börjar fiska det är bara leta på lite stock och sten och sånt, dra i vattnet.
Ja. Och så att locka dit dem och sen börjar man fiska. Ja, Quick release. quick release, non-action var det nu Då faktiskt. funkade det non-action. Ja, Non-action jigg, det betyder alltså en jigg som har... stel kropp. Ja, precis. Ingen gång. paddelstjärt. Nej, utan den bara går så här i Varför vattnet. vill man inte ha gång då? Alltså vissa gånger så vill de inte ha en aktiv fiskad jigg. En paddelstjärt, han går ju fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Ja. Den här han går ju bara genom vattenlagen då. Beroende på vad du har för jiggskalle och vad du kör med för lina så kan du få han att sväva genom vattenlagen mer då. Ja. Och sen istället för att den här med paddelstjärten, de har en inbyggd gång. Ja. Den här har ju ingen inbyggd gång, så då twitchar vi. Då fixar vi Då- gången själva. Ser ut som en skadad löja. Perfekt. Ja, så kör vi och tar vi någon till. Kul. De börjar gå mot sitt slut och vi lägger till båten och gör klart för att grilla lite abborre och ta lite eftersnack. Det är en fantastisk sommarkväll. Jag kan inte riktigt släppa det här med att Mattias börjar prata lite grann om gäddor och gäddfiske. Jag gillar ju gäddfiske. Och mitt framför kameran så upptäcker jag att vi har en fantastiskt duktig gäddfiskare, inte bara en duktig abborrfiskare att fiska tillsammans med. Nu råkade du fånga en gädda också mitt uppe i all kavabaliken. Ja, fan. Fel sort. Ja, fel sort. Men bara en då, men det finns ju fler. Ja, jo, jag vet att du har ju berättat om dina gäddbedrifter. Det skulle ju såklart vara intressant att hälsa på en gång till kanske och fiska lite gädda. Lite lättare att komma till tals med dem då. Hur mycket gäddor över 10 kilo då? 10 kilo strecket är det magiska strecket på gädda. Hur många gäddor över 10 tar du upp eller dina båtar eller din Personligen verksamhet? har jag 34 stycken. Över 10? Ja. Från rund? Från rund. Eller ja, rund Och med där ligger omnejd. den. Ja, precis. Ja, rund med omnejd. Ja. Ja, det är Helt fantastiskt. otroligt. Ja. Vi får återkomma till det vid ett senare tillfälle. Nu ska vi vidare i fina fisken och fiska andra konstiga fiskar. Och jag och Mattias, vi tackar för oss och vi ses igen nästa vecka.